Kan man sprida lögnen om att den israeliska huvudstaden Tel Aviv är palestinsk ockuperad mark, skriva hur man hatar Israel och samtidigt dela Socialdemokraternas syn på Israel och Palestina? Ja, åtminstone enligt S-toppen Matilda Ernkrans som sitter i Socialdemokraternas partistyrelse. Ernkrans, som är verksam i Örebro, går nu ut i lokaltidningen Närkes Allehanda och kommenterar skandalförföljda SSU-aren Matilda Jansson, som skrivit flera nedsättande saker om Israel på Twitter och även raljerat om en person är jude eller sionist. Citat, jag har försäkrat mig om att hon står upp för den socialdemokratiska synen på att det ska vara en tvåstatslösning där Israel och Palestina ska existera sida vid sida. Slutcitat, säger Ernkrans till Närkes Allehanda. Matilda Jansson har tidigare även fått starkt stöd av partiledaren Magdalena Andersson som hittills varit tyst i den senaste kritikstormen gällande antisemitism och Israelhat kopplat till Matilda Jansson. SSU-aren Matilda Jansson förnekar å sin sida i en kommentar till tidningen att hon skulle vara antisemit. Hon menar också att det inte stämmer att antisemitism är typiskt för SSU. Tidigare har det framkommit flera fall där SSU-are gjort grova antisemitiska utspel, bland annat i Skåne och i Stockholm.